vi göra? Den osynliga eldsläckaren, då behöver man bikarbonat, citronsyra och vatten. Då börjar man med att hälla lite bikarbonat in hit i glaset. Och den kommer ju bli en osynlig eldsläckare. Så, sen tar man vatten. Men då ska vi vänta så ni får bubbla klart. Sen ska vi hälla i dit. Och då blir det en osynlig eldsläckare. Och det är det som är coolt. För det är luft i det så det blir som gas. Och vi ska inte hälla någonting av vattnet eller bubblorna in i glaset utan att blåsa. Så då häller man bara